ponnysarna här med 100 kvar. Starten har gått i Mini Sleipner Cup. Dryga varvet ska de springa, distansen 1140 meter. Där framme nummer ett L.A. Lumière som har tagit hand om täten med fyra Emmeros kanon på utsidan. Så har vi en liten lucka till nummer 6, Nordanåkers Egon. De följs i sin tur av nummer 3, Nordanåkers Cesar. Lucka ner till nummer 5, Klara 3. Så ser det ut när vi ska in i den första svängen. Det framme i täten är nummer 4, Emmeros Kanon. Som har täten med nummer 1, L.A. Lumière. På utsidan så galopperar nummer 1, L.A. Lumière. Med som tredje, nummer 6, Nordanåkers Egon. Vi har större lucka sedan ner till nummer 3, Nordanåkers Cesar. Ytterligare lucka ner till nummer 5, Klara 3. Ute på den första långsidan då, det framme i täten, nummer 4, Emmeros Kanon. Som följs där bakom av 1, L.A. Lumière. 15 meters lucka sedan, ungefär 20 meter kanske, ner till tredjesten som är 6, Nordanåkers Egon. Så är det en större lucka ner till nummer 3, Nordanåkers Cesar. Klar ledning nu för 4, Emmeros Kanon som ska in i den sista svängen. Det bakom provar då nummer 1, L.A. Lumière, att ta upp jakten då. Ni är också på väg att närma sig meter för meter. Nummer 1, L.A. Lumière. Som skuggar bakom nummer 4, Emmeros Kanon. Det ser ut att stå mellan de här två hästarna. Galoppera på nytt gör nummer 1, L.A. Lumière. 4, Emmeros Kanon är det då som får några längder i utgången av svängen. Påbörjat avancemang ifrån nummer 1, L.A. Lumière på nytt. Upploppet kvar i Miner Sleipner Cup. Där framme nummer 4, Emmeros Kanon. Provar ytterligare en gång, gör ett L.A. Lumière. Men det är 4, Emmeros Kanon. Diskvalificerad nummer 6, Nordanåkers Egon. Isabel Jansson Wiklund. Det är 100 kvar för 4, Emmeros Kanon. Isabella Legelbåt är framme som har greppet om det här. Ett L.A. Lumière följer det bakom som tvåa. Kommer här den sista biten in mot mål. Nummer 4, Emmeros Kanon. Den 4, 1 och 3. Emmeros Kanon är uppfödd av Ingelil och Jan Hyttring. Det är Isabella Legelbåt som äger, tränar och körde till segern. Segertiden 2.36 och 0. Hederstecke till segrande ponny.
Härligt. Det är, ska vi se om vi kan få upp ljudet lite grann också. Ber vi våran teknikstudio där uppe att dra upp ljudet lite grann. Alldeles nyss, seger i Mini Sleipner Cup för Isabella Legelbåt som vinner och gör det tillsammans med MROs kanon. 1-2. Och det blev en seger för Ella Lumière. Här kommer Isabella, grattis. Tack så jättemycket. Hur känns det? Jättebra. Du berättar lite grann om det här loppet som du fick köra idag. Det var ganska tufft, men ja, han har varit väldigt bra på sistone för han håller på och betäcker. Så det är kanske det som gör så att han blir bra. Alltså, är han piggare då? Ja. Berätta lite grann om MROs kanon. Hur är han att göra med? Han är jättesnäll. Det känns inte som att han är en hingst eller någonting. Gör inte det? Nej. Hur är han? Berätta liksom jobb och vid sidan av. Ja, han är jättesnäll. Han är som en liten hund. Mysigt. Du, Isabella, berätta lite om dig själv då. Som kör mycket på en loppe där. Ja, det gör jag. Berätta hur många det blivit. Ja, det kommer jag inte ihåg. Hur många segrar? Det kommer jag inte heller ihåg. Är det så många? Ska du satsa på det framöver också, är det tanken? Ja, sprintermästaren och derbyt satsar jag på. Ja, häftigt. Stort lycka till och stort grattis till den här segern. Tack så jättemycket. Till Isabella som vinner med MROs kanon Mini Sleipner Cup. Då segrar för Leder, MROs kanon och Isabella Legelbåt.